Nej, detta är inte ett klipp för att marknadsföra våra kurser. Detta är något helt annat, även om alla våra klipp indirekt är reklam för vår verksamhet. Detta är ett klipp lika mycket för att marknadsföra alla andra hundkurser, för er hundägarnas skull. Idag ska vi gå igenom vikten av att gå kurser kontinuerligt under hundens liv, vad det gör för relation och så ska jag bjuda på en liten miss från yngre dagar när jag själv inte riktigt levde enligt de råden som jag ska ge er i detta klipp. De flesta är ganska ambitiösa när du köpt en hund, och jag skulle säga att väldigt många går en till två kurser under det första året, eller kanske kring att hunden blir ett år. Efter det skulle jag vilja säga att antalet som fortsätter att gå kurs med jämna mellanrum minskar radikalt. Men detta gör att man missar någonting väldigt värdefullt med sin hund i att fortsatt bygga relation, ha roligt, men framförallt också sätta lite press på sin träning, bibehålla lydnaden och få en liten avcheckning var man står. Det är väldigt lätt att överskatta var man står i sin träning och när vovarna blir äldre även slarva en del med undanflykter för sig själv som att, ah, det där plockar jag upp lätt bara jag lite allvar. Men sen finns inte tiden till det där allvaret och plötsligt har man tappat väldigt mycket och inte längre kan lita på sin hund och får begränsades frihet och ha den mycket mer i koppel för att vår relation inte längre är lika bra. En sak som hände mig var ett brutalt uppvaknande på hur lätt det är att hamna i en falsk trygghet att allting går bra när man bara tränar på hemmaplan och inte utsätts för några större störningar. Detta är många år sedan, det är nog snart nästan 20 år sedan, hade jag en tysk jaktterrier som hette Anton. Jag var väldigt ambitiös med Anton, gick flera kurser hos Jeppe Srids och var även med på deras uppvisning på jaktmässan på Elmia det året, med Anton som var unghund vid detta laget. Detta var innan jag hade påbörjat min instruktörsutbildning hos honom, så det var en väldigt stor sak för mig att få vara med på den uppvisningen. Mässan var på våren och på den tiden höll Jeppe alltid en stor uppvisning på Skånska Jakt och Fiskemässan på Bosjökloster i slutet på augusti också. Från maj till augusti växte Anton enormt mentalt och jag kom till Jakt och Fiskemässan med ett stort självförtroende och skulle briljera med min tysk, ung och dum som han var. Tjej fick jag! Anton var helt i gasen och tyckte alla hundar och människor plötsligt var väldigt spännande. Han gick helt ur hand under uppvisningen men det var väldigt nära. Och snacka om att jag fick jobba för att hålla honom i styr och fick nästan göra hela passet i kopplet. Brutalt, men nyttigt uppvaknande. Att tro att man är expert på hemmaplan är helt meningslöst. Och det var precis vad jag trodde efter att det hade gått så bra på Elmia. Så trodde jag att jag bara kunde glida in på Bysjökloster och, och göra det lika lätt där. Innan vi kommer till själva kursandet uppskattar vi om ni tar en stund och trycker på gilla-knappen om ni tycker klippet är intressant. Det hjälper oss i spridningen av våra klipp och det motiverar oss till att fortsätta. Tack! Så för att inte hamna här och verkligen bibehålla den grunden ni har lagt, så har jag ett stort råd. Gå kurs varje år! Och vet ni vad? Vad ni går för kurs spelar mindre roll. Bara att ha någonting i kalendern när ni ska göra någonting med er hund kommer att göra att ni brukar så mycket mer allvar, även i tiden mellan kurstillfällena. Och det kommer att ge er en bättre bild av var ni står i er träning. Sen om det är vildspår, kantarell sök, agility. Det har ingen betydelse så länge grunden ligger där och det är inte den ni behöver ha hjälp med. Vi själva ordnar påbyggnadskurser varje år för ekipage som har gått vår grundkurs. Och för vissa är det rätt, men för alla är det rätt att i alla fall göra någonting. För att underhålla en relation är mycket enklare än att skapa den från grunden, så låt det inte glida i ur händerna. Alla har nytta av detta. Jag upplever att folk med fågelhundar och folk som håller på med olika bruksgrenar är duktiga på att gå kurser allt eftersom. Medan sällskapshundar och kanske jägare med klövildshundar är det som tränas minst efter att grunden är lagd. Men det är synd för att ni missar väldigt mycket. Ta klövviltshunden som har en lågsäsong under sommarhalvåret. Går du en spårkurs med den, även om ni inte har några som helst ambitioner att gå viltspår, så är det en nyttig aktivering av hunden och pluset i relationen som samarbetet i uppgiften ger kommer ni ha nytta av i skogen. Sen ska man vara beredd på om man hoppar mellan de olika kursverksamheter finns det en risk att man får höra en del motsägande teorier då hundvärlden är väldigt fragmenterad. Det jag brukar säga till mina kursare efter att ha gått kurs hos oss är att det förhoppningsvis har fått med sig en bra kunskap i hur en hund fungerar och med hjälp av den kunskapen kunna filtrera bruset som finns i hundvärlden. Kommer ni nu till en kantarellspåkurs eller vad det nu kan vara och får en instruktör som anser att man aldrig får ställa krav på sin hund och vill ersätta allting med köttbullar, så ta det på rätt sätt. Är er hund i hand? så kommer aldrig någon ifrågasätta en relation och ni vet vad som har krävts för att komma dit. Så ödsla inte energi på detta, utan lyssna och ta till er allt i träningen av specialmomenten. Ni är där egentligen för att lära er. För kurser som har gått vår grundkurs eller en grundkurs på Stridsundsägarskola startar vi nästa vecka en påbyggnadskurs. Mer info om den finns på vår hemsida. Men kom ihåg, när grunden är lagd är inte det viktigaste vad ni gör utan att ni gör någonting. Vi driver en hundägarskola. Undrar ni vad skillnaden på detta och en hundskola är? Tycker jag att ni ska klicka vidare till det här klippet. Eller om ni är nyfikna på hur en uppvisning på en jaktmässa kan se ut, så tycker jag att ni ska klicka vidare till det här klippet från Skånska Jakt och Fiskemässan så länge sedan som 2015, där Lina går med en liten Isa.